Mer om linjära funktioner, välkomna. Eh, det här har jag sagt om proportionalitet innan. Att det skulle börja här. Men det kanske jag kan rätta till att den går genom origo om man ser så. Och då är den proportionell. Eh, det finns en formel, till exempel nu, vi har y är lika x. Jag ska skriva igen, den som jag har skrivit innan. Så att ni kommer att förstå. Det heter y är lika med kx plus m. Jag kommer att berätta mycket om den här. Eh, om m är noll, alltså det finns ingen plus någonting här, då är det noll. Då är det origo och, och då är det proportionellt. Den kodar, den heter lutning, hur mycket den ökar eller minskar. Kanske ni kommer att få några exempel, äh, några uppgifter där det kan minska också. Alltså att den kan gå på det här sättet. Men den här, om det här är positiv, alltså K är positiv, då ökar den. Det betyder hur, många ök, äh, hur mycket den ökar varje gång man går till höger, till exempel den här. Ett steg, det är två steg uppåt. Ett steg, två steg uppåt. Varje, går, varje gång ni går ett steg till höger så går ni upp två steg. Det är den som den här berättar. Då. Den här heter formell. Den heter formell, den här är diagram. Och då kan man göra en värdetabell, säger den också. Då kan man hitta punkterna, till exempel om x är 0. så två gånger noll där då är det den punkten och sen när x är ett, så... I ärka med 2 gånger 1 då så får man 2 där i den punkten. Det kan hända också att x är lika med negativ 1 så y är lika med. 2 gånger negativ 1 så får man negativ 2 den där punkten. Så alla punkter som går alltså, som befinner sig i den här eh, linjen är beror på x och och beror på den här funktionen eller formen. Jag beräknar i-värdet när x är 3 säger den. så har vi x är 3, så 2 gånger 3 är 6 Så i måste vara 6 så den här är i den här punkten. Det här punkten vi pratar om. Och Vad är x när det är negativ 4 då? Så 2 gånger negativ 4, där har vi och negativ 8, så 2 negativ 4, det är nånstans här 6, 7, 8, så nånstans här. Så ser ni att den går igenom det också. Negativ 8. Så vilken, om ni vet vilken x är det eller y är det, ni kan räkna en av de variablerna. Så till exempel i är lika med 12 till exempel. Så jag måste säga att 12 är lika med 2x så kan man lösa den genom att dividera med 2 så har jag x är lika med 6. Så om jag har 6 där så är det långt här uppe här så har jag i är lika med 12. Ja, det var den.